down one wall. But I'm three-dimensional. You can never crush me from inside out. No, cut to my bones. But I'm still unbreakable. Yeah, you make me scared to even open up my eyes. Den 10 september så deltog 4000 personer i årets Pride-parad som startade på Gubbholmen och tågade genom centrala Karlstad på väg till museiparken. Många värmländska myndigheter, organisationer, företag och politiska partier deltog i paraden för att visa att man står upp för alla människors lika värde och rätten att älska vem man vill. Så många människor som med glädje och allvar markerar alla människors lika värde. Jag tycker det är helt otroligt. Hur jobbar Länsstyrelsen med det då? Vi jobbar med ganska många frågor just om alla människors lika värde. Vi jobbar med utbildningssatser, att påverka, opinionsbilda och se till att olikheterna i vårt samhälle är någonting som är en styrka. Och det här är ju ett väldigt bra exempel på det. Det är lätt att säga alla människors lika värde, men det är inte lika lätt att leva upp till det. Och vi ger oss aldrig förrän vi har nått det. Finns det tillräckligt med resurser för det här? Det finns den viktigaste resursen, det är vi själva. Det är vi som markerar att vi lever upp till det i vår vardagsgärning. Men visst skulle vi önska mera också till projekt och andra arbeten, men vi har ganska mycket resurser och vi gör mycket bra saker, och det är när vi manifesterar tillsammans som vi når de riktiga resultaten. Right.
känns fantastiskt. Det är ju en enorm uppslutning idag. Så att det är jättekul att se att det är så många Karlstadbor men också andra värmlänningar som står upp för allas rätt att visa kärlek. Socialdemokraterna, har ni varit med i alla parader eller? Ja, vi har varit med alla år. Jag tror vi var cirka 40-tal i år. Så att det känns gött. Hur kändes stämningen när ni gick i paraden då? Vi hade ju tur med vädret och som sagt att och se alla, det är ju så många politiska partier men också andra organisationer som är här bara för att visa att vi står upp för alla människors lika värde, och det tycker jag är fantastiskt. Det är fortfarande viktigt det här? Ja, alltså det behövs ju tyvärr fortfarande. Vi är ju inte där än där vi har ett tillåtande klimat, och det finns fortfarande företrädare för etablerade partier som tycker att homosexualitet är helt fel. Nu är vi många som visar att det är tamma fan helt okej. Jag var bög, flata eller vad fan du nu vill. När paraden anlände till museiparken så inleddes kvällens stora fest som avslutade Värmland Pride-veckan. Vi har planerat det här sedan i januari, februari i år. Vi har haft ett program hela den här veckan, sen i måndags. Vi har bland annat varit på turné med våran regnbågsmålade husvagn i varenda kommun i Värmland. Och haft lite workshops och pratat med politiker och besökt skolor och sådär. Det har varit jätteroligt. Och sen har det också hänt saker här i Karlstad under veckan. Det har varit föreläsningar, det har varit konstutställningar, det har varit filmvisning och lite allt möjligt. Det har ju funnits sådana här Pride-parader i Stockholm och Malmö framförallt. Men nu, de senaste åren, har det växt och blivit jättemånga i hela Sverige. Ja, det är jätteroligt och det är väldigt viktigt. Det är klart att här i Värmland så blir det på en annan nivå, på ett annat sätt än det blir i till exempel Stockholm. Vi är mycket färre personer som jobbar med det här. Vi har en väldigt pressad budget såklart, även fast folk är generösa och hjälper oss. Vi har hela tiden haft en ambition i Värmland Pride att hålla Pride ideologiskt och sann till dess rötter. Det har vi försökt göra så gott vi kan. Ja, så kan jag. Ni har ju växt också. Det var ju fantastiskt många här. Jag tror det var 4000 personer som började i Gubbholmen när det samlades där. Men, hur var det när ni började? När vi började med Värmland Pride menar du? Hela den här projektgruppen som är med i år är ju nya. Det här är första året för oss allihopa i projektgruppen. Så vi var inte involverade förra året, någon av oss. Men ni har växt i alla fall, ja, år från år. Ja, verkligen. Och Pride har ju funnits ett antal år i Karlstad. Inte i hela Värmland, men i Karlstad har det funnits ett antal år. Och Värmland Pride roddar det här för andra året i rad. Så, som en ny ideell organisation, en egen förening liksom, är det andra året för oss. Alltid varit med den här. Det är ju dels för att det är en härlig fest. Men sen är det ju lite allvar bakom det också, med att man långsiktigt måste få ett tolerant samhälle och lika möjlighet för alla. Så det ligger nära ideologiskt för oss som parti. Och sen är det så jäkla roligt att vara med också. Har ni varit med i alla parader eller? Ja, vi brukar alltid vara med. Och det är både liberala seniorer och ungdomarna och allihop. Så vi brukar passa på liksom att det blir lite mer party över det hela. Så. Men det är
det är en viktig manifestation. Men sen räcker det inte att man bara har det en gång per år, utan det måste man jobba med hela tiden som vi i Karlstad kommun gör då. Hur kändes det att vara med i tåget då? Ja, det känns alltid bra. Och det var ju mycket folk och det är perfekt väder och det kan inte bli bättre. Varför är det så viktigt att anordna såna här festivaler och parader då? Det här är viktigt för att vi har fortfarande extremt lång väg kvar att gå. Och hela tiden så kommer ny kunskap och nya former av förtryck belyses hela tiden. Och vi måste hantera det här. Och det är många som säger att vi har kommit så himla långt och vi ska vara nöjda här i Sverige och allting sånt. Det är inte så. Folk utsätts fortfarande för förtryck och för hot och för förföljelse. Det har inte minst personer runt om i Värmland vittnat om under våran turné. Det här är fortfarande ett väldigt stort problem och vi får aldrig sluta med det här förrän vi har fått ordning på situationen. Och det här är ett sätt att belysa de här frågorna och rikta uppmärksamheten kring HBTQ+-frågor. Det är inte bara en fest, det är såklart en fest också, men det allra viktigaste är att vi minns allt slit, allt blod, alla tårar som gör att vi faktiskt har kommit dit där vi är idag, och då är vi inte, vi har så långt kvar fortfarande. Men det här är ett sätt att belysa de här frågorna och självklart också ett tillfälle att fira kärleken och att alla får vara som de är eller ska få vara som de är. Det känns som att äntligen här i Värmland så börjar många förstå det, hur viktigt det här är. Och nu är det kulminerade här veckan här nu, och vad händer ikväll då? Ikväll är det såklart fest. Men också ett tillfälle, som jag sa tidigare, att minnas allt slit som ligger bakom det här. Och minnas, ha i åtanke det folk fortfarande utsätts för när folk bryter en norm, eller flera normer speciellt. Det är jätteviktigt. Men ikväll så har vi live-framträdanden hela kvällen. Vi kommer att ha talare på scenen och det kommer att vara helt underbart. Och sen ikväll så har vi lite olika efterfester. Ja. Och kan vi räkna med att ni kommer tillbaka nästa år? Det får vi se, det vet man aldrig. Just nu så känner jag i alla fall mig helt uppfylld av kärlek och ostadig på rösten. Men vi får se.